låda, det är jag som är Marika och det här är platsen där du kan uppleva dig. Jag tänkte att vi skulle göra en liten fortsättning på det förra klippet som handlade om avsikt. Så att helt enkelt bara som en hjälp till dig när du har satt din avsikt så är det ju bra att lägga ditt fokus på det. För det hörde du i förra klippet mer än en gång, att det du lägger ditt fokus på är det du får uppleva mer av. Så att jag vill bara tillsammans med dig en stund bara hålla din avsikt. Så mediterar vi tillsammans. Och alla de här klippen är ju energiskiften. Så ju fler gånger du lyssnar på dem, desto lättare skiftar det saker i ditt liv, helt enkelt. Så bara sätt dig, eller lägg dig till rätta. Och bara håll din avsikt i dina händer, eller se den, eller känn den. Det spelar ingen roll. Nu lägger vi vårt fokus på den. Så bara ge dig själv ett djupt andetag. Och bara vill blunda. Och bara säg för dig själv högt eller inombords din avsikt. Och bara landa här och nu. Och bara känn det som vill kännas. Tanken är inte att du ska göra något mentalt mantra eller affirmationer av din avsikt. Du vill bara landa i den. Och bara känna det som vill kännas. Inte försöka förändra det och göra om det till något annat. Utan bara känna det för att omfamna det. För att kunna släppa det. Och kunna få det till att resonera ut till något annat. Och skulle det nu vara så att din avsikt blir om igen i huvudet, så är det helt okej också. Dina tankar är välkomna här. Dina rädslor är välkomna här. Oavsett vad du känner precis just nu, så är det okej. Du är okej. Och genom att du är här och du visar din vilja, så har förändringen redan börjat. Så bara känn det som vi känner. Och hoppar du in i det här klippet och inte riktigt förstår vad jag säger, så är det som alla andra klipp, att det är ingenting du behöver förstå, utan sitt med här och bara känn vad som sker inombords precis just nu. Så kan du i efterhand gå och titta på klippet innan detta. Här finns all kärlek och allt ljus. För att det ska kännas tryggt för dig att känna det som står i vägen, för att du inte redan upplever din avsikt. Kom ihåg att det finns ingen som är bättre eller sämre med dig och ditt liv. Utan du bara känner och upplever det som du gör just nu. Det är bra. Ingen strävan om att bli en bättre version av dig. För sanningen är att du redan är den bästa. Och så
sen kan det finnas hjärnspöken och rädslor på vägen som inte tillåter dig till att känna det. Och det är helt okej. Tillåt dem att vara där. Bara omfamna dem. Tillåt dig själv att expandera. Sanningen är att du är kärlek. Du är den renaste kärlek. Bara landa här, nu. Rör dina fingrar och i din takt. Öppna dina ögon. Du är värdefull. Du är fantastisk. Och du är renast. Tacksam att du delar denna stund tillsammans med mig. Och skriv gärna in och berätta vad just din avsikt är. Och dela denna resan tillsammans med mig. Tills vi hörs igen. Var snäll mot dig. Kom ihåg att det är här du får tipsen, påminnelser och mycket mer. Ha det bra. Hej då.